Ja, god jul. Mitt navn er Einar. Einar Einarsson, ja. Og jeg er sendt inne på AVSNITTs YouTube-kanal, Kendis Verden. Der er jo to stykker julekalender, en for 2015 og en for 2016, ja. Ja, og nu har jeg hele december, så det er jo en min julekalender, ja, han er for AVSNITTs TikTok. Så nu skal jeg tage bare TikTok her. Jag tänkte börja med att vi kan börja med djupsynta, tänkte jag. Ja. Och det är ju roligt att julpynta. Ja. Vi har lite olika saker här. Ja. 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 Det är ju så här, man kan ju köpa lite så här, så här dörrar kan man göra och sätta upp. Kan man göra, ja. Ja. Så här dörrar man till sådana här tomtisar. Vad köper man när man ska göra egna? Ja, jag har en dörr här. Jag har en dörr här. Så jag lite lampor här. Och, ja, jag har lite olika adresser. Ja. Jag tänkte att jag gör en dörr här. Ska se här. Jag har någonting. Jag kan ha någonting som passar den där den här är nu bra, ja, och så har man då saxen här och så klipper man så här, ja, man, ja, jag vet inte, jag var så noga med det första här, eller, nej, ja, ja, och sen släpper vi bara ut här dörren här, så jag gör alltså den lilla fina saxen här. Jämt och fint, ja. Ja, det här kan nog bli bra, så. Ska vi se här. Om ni kan bli något av detta, ja. Ska jag klippa den så att det blir lite lättare, ja. Så där. Ja, ja, ja. Så ska jag klippa det fint här. Ska jag klippa det så jämt igår. Ja, jag är lite dallig av händerna. Ja. Men det får gå. Jag klipper en dörr. Ja. Så. Ja. Ja, det är väl fint, ja. Ja. Och så tar man den på här. Så. Nu ska man, kan jag ju börja med att limma fast den kanske så blir det lite lättare. Jag får det där. Ja, det kan ju vara bra att skriva åt också. Ja. Ja, och så limmar man på här. Kan man se det blir jämnt lager, ja. Så ska vi se här. Det här nog blir, det kan bli finimmat lite. Det kan vara att sitta fast i den första början så att det inte lossnar när man klipper, ja. Ja, man på limmet sen inte torkar. Det hade varit för argligt, ja. Ja, och sen då sätter man den jämst mot kanten här, ja. Vi ser här. Ja, det här blir bra. Ja, det här blir bra. Ja. Och så får man klippa igen då. Ja. Så ska jag. Ja, det kan nog bli. Bra, tror jag. Det blir klart. Jag vet att Kenny alltid vill ha sin här dörr. Man tycker det är onödigt att skaffa sig när jag får tänka på att han inte har sin dotterboende hos sig, men jag är inte överraskad. Bara för skojs skull så kan man ha en egen sån här, slipper man köpa den här dyra dörrar. Det ja, ja, då har den. Ja, det är bra det. Ja. Ja. Och så. Ska vi se här. Och så har vi en liten postalåda här också har vi. Ja, en postal. Ja. Det måste man. Det är lite tomt, det måste jag kunna ha en brevlåda. Ja. Ja.
Jeg kan bare ikke bare se her rundt her så for det, ja. Og så og setter man på, hvis man faktisk her, ja, ja. Og så kipper man igjen med denne siden, mye bedre, ja. Ja, det blir bra det jeg skal se. Jeg klipper og klistrer, jeg har det så skoj. Jeg skal bygge en tomte, stuga, så høy. Ja. Den så skal bare... Ja, ja. Ja, så skal vi den til rena saksen her. Og så skal jeg gjøre det. Jeg har lite ekstra ifall det skulle gå snett, så lite ekstra i det som jeg har fixat. Ja. Ifall det skulle gå snett da. Nu klipper jag snett av det. Ja, ja, men det vet jag. Jag får väl gå hem då. Ja. Ja. Ja, jag kan det, jag vet inte, kan det bli bra när det blir bra, så vet jag inte när jag har det. Ja. Ja. Egentligen så brukar jag vara inne på Quippis sida. Quippis Sweden. Men nu har jag... Så jag ska ta över Anken Swedens TikTok här under hela december, ja. Och det är då avsnitt nummer 1. Ja. Har vi ett par sådana kläder? Ja, det blir bra. Nu ska vi se här, jag vill ha lite fönster. Jag har ju en ljudgrön här, men den kan jag ta sen. Nu ska vi se här, vill jag ha lite fönster här. Nej, är det inga fönster? Är det inte det? Det fanns inga fönster. Så ser jag här till då. Jag vet inte, men tomtåg du? Ja, de fick jag. Tomtåg fick jag också. Ja. Ja. Nu ska vi se här. Jag har för mig att jag även skrivit fönster. Kanske jag inte gjorde. Finns inga fönster. Jag har för mig att jag också skrivit ut det. Det gjorde jag. Här har vi. Här har vi en helt annan dörr. Ja. Den är ju lite finare kanske. Ja, vi tar att den första den här vet jag har nog ett fönster, tycker jag. Nej. Men det var de här små fina tofflorna. Vi ser. De är ju lite... De blev lite stora ändå. Men det får väl gå ändå. Ja. Så sitter man på, klistrar man på den här igen då. Ja. Ja, det blir nu bra redan när det blir klart, tror jag. Ja. Ja, annars så skriver jag ganska så bra ändå. Även när man är gammal gubbe så ska man inte klaga. Nej. Det är skitsam som har det värre. Ja. Kolla bara på Socialdemokraterna. Ja. De har inte lätt om det. Nej. Det. Nej, själv så håller jag inte på något parti. Eller jo, jag håller på ena partiet. Ja, det är fin parti det. Det ska ni rösta på. Ena partiet. Ja, tänk ena som statsminister i Sverige. Ja, det hade varit något. Ja, det är en fråga i sig, det. Ja, nu har jag kanske varit fint, men det är skitsamma. Det blir bra ändå. Det blir nog bra, detta ska vi se. Det är klart, ja. Och så tänkte jag då, senare jag ska sätta fast de här på cellen med dubbelhäftningstejp. Ja. Eller det går lika bra med kanske. Vad heter med det? Häftmassa, men ja, vi får läsa vad vi gör det.
Och nu kommer ni kula den här lilla bollen här. En lilla lilla boll. Nu ska vi ta runt den där, ja. Och så ska vi ta runt den där, ja. De är små detaljer, de är väldigt stora. För till mig. Ja. Ja, nu. Nu är det inte så bra där, den där vita, men ja, det får gå an i alla fall. Ja. Ja, jag kanske ska ta ut det här också, när ni håller på. Kanske det är en annan hand. Ja, ja, och nu har vi hållit på tre. Det är en telefon, en annan telefon. Ja, den bryggen. Ja. Ja. Det kan nog bli bra. Ja. Ja, det blir det. Det klipper fint så. Fint och försiktigt för det inte blir fel. Vakta fingrar också med ett klipp för dem. Ja, det hade ju varit förärligt att klippa sig fingrar. Det har inte varit så bra. Nej. Jag ska bli följt med också. Ja. Jag ska försöka göra alldeles för lång video bara, men jag ska försöka innan. Jag ska vilja ha en lång video, men i det jag sitter här och pratar så är inte alldeles för tråkigt. Nej, ja, ja. Jag ska se. Vi klippar runt den så där. Ja, ja. Ja, du vet det är fel i mitt appart. Det ringde i telefonen, jag var tvungen att svara, men jag var klar. Men de, ja, de här ljusstyrkorna kan vi ta, det kan man ta efter att klippa mig till. Ja, men i alla fall, det blir väl bra, ja. Så nu får det bli bra för här gången. Och så nästa avsnitt så ska jag sitta upp på ett bra ställe. Ha det bra, hej då!